Jag ska skriva talen i grundpotensform, 9 miljarder. En miljard ser ut så här. Det är först 3 stycken nollor och sen sex nollor. För en miljard det är tusen miljoner Och en miljard då i grundpotensform, det är 1 multiplicerat med 10 upphöjt till 9. Så det här är alltså en miljard och har jag 9 miljarder, då har jag 9 sådana här. Alltså då blir det 9 multiplicerat med 10 upphöjt till nio. Sådär. En miljondel, det är en nolla först och så sen är det ett antal... Sådär. Här har jag en tiondelssiffra, hundradelssiffra, tusendelssiffra, siffra hundratusendels siffra och miljondelssiffran här här. Så en miljontedel det är detsamma som 1 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nollor. Och har jag då 7 miljondelar så har jag 7 gånger så mycket. Alltså så blir det här 7 multiplicerat med 10 upphöjt till 6.